Du tar tag med båda händerna, du kan fast hålla i det handtaget här. Lyfter. Lägga på den här först. Och, men Linus på riktigt, se. Slut. Och sen den här måste du lägga i. Häng med nu. I den här jotton här så trycker du dit den. Så. Sen är det bara till för. Ja. Hänger du med på det där nu? Sorry för flaggan förresten. Inte gör det då. Ha det så bra, Emilin. Ha det bra, Kalle. Ja, hej då. Hej. Och så hälsar att hon är snygg feminist från mig då. Absolut. Kör försiktigt. Ja, ring om det är någonting. Hej då. Hej. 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 Där var den där. Ja, tack. Har du varit och simma? Nej. Eller är du just en lektion? Ah, coolt. Jag önskar att simma. Mm. Alltså, jag lärde mig först egentligen som tonåring. Men det är nog bra betalt. Så. Vet du hur de här funkar? Har du betalat? Nej. Eller jag har lite tomt konto med. Tack. Moi, du där. Moi, moi. Kände du honom eller? Ska ni ordna något mer event i sommar? Jag tänkte jag kan hjälpa till med planering eller sånt om det behövs. Nej, inte har vi något inplanerat just nu. Eller, jag ska faktiskt nu på möte med några i en park bara. Med en feministisk aktionsgrupp. Så jag ska bara hem först. Nu? Ja, om du vill komma med. Var tänkte ni ses någonstans? I Brunsen. Alltså Brunsparken. I havet. Okej, okay, jag hittar säkert. Vi ses där. Det löser jag sig.
Fridag kan man säga som så. Hej. Hej. Du kom. Det här är Seba och Lucke. Nej, Lucke och Seba. Linnea. Linnea från Vasa. Mm. Det här, jag tänkte gå på tobak. Vill du komma med? Ja, okej. Okay. Jello. Ja, vi är ännu här. Gör det där någon gång tillsammans. Vad fint. Vi skulle ta simtävling. Är du bra på att simma? Nåja, tävling simma ännu för ett år sedan. Då måste jag nog ta en träna lite mer. Du kan ju bli min tränare. Gärna. Nice. Vi tar in skabba för en jag är bättre än du. Okej. Okay. Du kan gå in, jag måste ta det här där. Hej. Jag diggar det här med mina hår. Va? Har du rakt bunden? Alltså, jag brukar göra det ganska ofta. Det känns liksom fresh. Liksom. Ja, alltså du får göra helt som du vill se på mig. Tro inte det här något för mig. Det får det faktiskt se stört ut. Gör det. Try. Linnea, hur gör ni pampas? Raka och jäbbin bungen där. Vart får vi? Här kommer han. Hej. Vad ska ni på Jussi? Fan, vi är inte i hangen som vanligt. Det är väl traditionen. Borde vi fan med lite större posse det här året? Nej, jag vet inte. För jag vill till exempel bjuda henne här. Är hon din flickvän eller? Faktiskt förlovade. Just det. Hej. Vad gör ni? No, vi bekantar oss faktiskt här med Vickes nya brud. Jag är inte hans brud. Matilda? Linnea? De har typ alltid varit tillsammans. De ska gifta sig och skaffa skidin snart. Ingen chans. Jag studerar. Var studerar du? På jury. Och jag kommer aldrig någonsin att bli hemma, mamma. Vi kigar sen. Skulle du vilja komma med? Nå ja, kanske. Vilken vill du ha? Tomat, avokado eller parmaskinka? Den blir jättebra. Tack. Visst kommer du med på seglatsen? Kom nu. Vi behöver dig i besättningen. Matilda och Seba suger på att segla fast de har varit mässis flera gånger. Kan Lucke segla? Han är väl helt ok, men mest har de båten för att visa åt grannarna. Är de rika? Lukas Faja är vd för klädkedjan, så jag skulle nog säga det. Det med bikinireklamerna? Jep. Snygga bilder, eller va? Nå, om man gillar att objektifiera kvinnokroppen, så ja. Det är kvinnorna själv som väljer att köpa bikinin. Hej, jag glömde dricka. Vad vill du ha? Vatten går bra.